Tjenare, tjenare och välkommen till Let's Feast! Toodaloo! Vi har blivit jättesjuka här hemma, alltså vi är skitsjuka! Inte Christian. Nej, jag börjar bli lite förkyld, men skitsamma! För alltså, vi har ett sånt jävla fett prank på gång! Ni vet, sist prankade vi konstiga bloggen med harakirikorv. Ja. Helvete! Vad är det för jävla nula? Det är dags igen. Nu är det som så att han hörde av sig häromdagen, jag ska pranka som fan, vänta ni bara, vänta. Andra gången han gör det. Vad hände sist, gubben, du sa att du skulle pranka oss? Jo, du fick smaka på harakirikorv. Så idag har vi kommit på värsta jävla pranket. För det är som säger Doris, som kommer då få stanna hemma med barnen, de är sjuka. Men vi har sagt till Rasmus det att vi har aldrig testat på sprayten. Varken jag eller han, jag vet inte om han har, men kanske. Så vi har bokat en tid, jag och Doris, i Linköping hos ett spraytan-företag. Och Rasmus kommer tro att vi vloggar allting. Ja, idag ska vi spraytan oss. Men detta han vet om att vi har ringt dem i förväg och sagt att de ska göra honom till det mörkaste de bara kan och så ojämnt de bara kan. Han kommer se för jävligt ut. Så Rasmus kommer komma hit snart. Vi kommer låtsas vlogga lite liksom att idag ska vi spraytanna oss. Jari, jari, ja. Vad hette stället ni skulle till? Nettans. Nettans i Linköping. Nettans i Linköping. Så de kommer köra Rasmus först och sedan kommer de köra mig och mig kommer de köra snyggt på ett klar. Men Rasmus kommer se för jävligt ut. Fucker! Och vi kommer då låtsas vlogga. Och sen ska vi åka mot Linköping och pranka skiten ur konstiga alltså, bloggen. Han kommer fucking döda oss, jag lovar, han kommer bli så fucking sned. Han är ju så jävla mån om sitt utseende, den där lilla pojken. Oj. Ja, som när du nästan vaxar bort hans ögonbryn. Kolla! Där, alltså han höll ju på att dö. Men alltså det här kommer bli så jävla roligt prank, så intressant alltså. Och eftersom att vi låtsas och vlogga så kommer inte han ana någonting. Men som sagt, ni kommer få följa med hela dagen och så. Men jag säger hej då och enjoy this prank. Of the fucking creators. Doris ska ligga hemma och tycka synd om. Jag tycker synd om henne. Hon är huk. Men i alla fall, nu väntar vi på konstiga vloggen. Så kör vi! Vad tycker ni om min nya frisyr då? Alltså jag fick ju då raka av allting efter jävla Doris här, men det vart bra ändå. Nu ska jag liksom spara ut håret och förhoppningsvis om jag får ha mitt hår kvar så kanske jag fixar en frisyr. Oj, vad du hostar, Doris. Det är synd om mig. Hur är det med Cataleya då? Hon är huk också. Hon är också sjuk. Oj, vill inte vara med. Nu är det som så att vi väntar att konstiga bloggen ska komma. Klockan ska komma 14.30, klockan är 14.20, så konstiga bloggen borde vara här när som helst. Hello! Välkommen! Tack så mycket. Vanligt såhär YouTube-välkomnande liksom. En kamera i ansiktet, det är inget konstigt med det. Har du någonsin spraytannat innan? Nej, men Christian, kommer du ihåg när du innan guldtupen? Nej, tupkorn! Ja, tupkorn! Köpte såhär Ica Basic, bara kom Rasmus, ska du få testa lite? Eller vad som såhär, ni vet, jag och Doris körde ju såhär 100 lager brun utan sol. Och jag körde 100 lager. Sen så tänkte han, jag var brun innan tupkorn. Så jag bara, ja! Så vi sprayade på som fan, men det var ju bra ändå. Ja, men fläckig vart jag. Ja. Det var så bajs på fingrarna. Men alltså, vi försökte leta efter någonstans i Norrköping vi kunde spraytanna, men det fanns ingen tid idag. Ingen alls, vi ringde alla. Så typ 7-8 ställen finns i Norrköping, vad vi vet om. Men vi hittar i Linköping. Så vi ska till Linköping. Så vi ska till Linköping, tar en halvtimme dit. Då är det klockan 3. Vi ska vara där om en timme. Doris är sjuk, så Doris ska gå till affären och köpa lite honung och te och sån skit och som glass. Att ta och glass. Och ja, alltså jag har aldrig spraytannat innan, ska man liksom bli klar och se naken eller? Får man inte sån här speedos på något sätt andra har? Ja, det kanske är man tar med sig egna, jag vet inte. Jag tror inte de har kalsonger, kanske man får förstå. Man kan inte förstå det naken framför någon man inte känner liksom. Nej, det kan man inte göra. Jag har ingen aning. Alltså jag har som sagt aldrig gjort det tidigare, så fan blir spännande att testa. Blir man liksom så här jättebrun på direkten, tar det liksom, har det lång tid alltså, eller? Ni är så jävla fåfängda. Men hur tycker du då? Alltså, har du spraytan? De är så jävla fåfängda. Alltså det där är, alltså det här med spraytan, det är inget för mig alltså. Fan. Nej, men jag vill vara brun i alla fall. Fan, det blir varmt ute, det blir nice. Så nu tar vi bios mot bilen och så kör vi mot Linköping, Nettans. Det blir nice!
vi hittat. Det tog lite tid, men... Vi, hallå, kan inte vandalisera deras skilt när vi går in och spraytanna oss liksom? What the fuck? Här är nära. Nu väntar de där på oss. Oj, vi är lite sena. Då går vi in då. Hej! Hej! Får jag filma? Ja. Hej. Hej. Ursäkta att vi är sena. Hej, Christian. Hej. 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 Det var en sån snöstorm på E4 alltså. Ja, ja. Ja. Vi åkte vilse, vi hittade inte. Nej, när ni kom till storstad så... Ja. Det är då här inne, man. Alltså, ingen av oss har spraytannat oss tidigare. Nej. Vad kul då. Ja. Så, vill ni vara här inne samtidigt, bara två? Ja, kan jag. Mm. Då kan ni gå in här. Tack. Oj, oj. Ska vi ha lite spa då? Ja, nu ska vi se här. Vill ni bli i färg eller så? Brun. Ja, inte kolsvart här. Nej. Nej. Ja, men brun. Alltså, fint, jag har läst att man kan ha så här helkropp eller halvkropp. Ja. Vad är halvkropp? Är det här från uppåt? Ja, vi gör ju mest bara helkropp. Ja. Alltså så. Ja. Så då gör man bara allt liksom. Okej, okay. Ska vi köra allt då? Ja. Ja. Det blir snyggast. Ja. Några vita ben och bruna. Nej, men du får fan börja. Ska jag börja? Nej, du börjar, jag filmar. Och så får du filma sen, Jens. Men alltså, ni är inte jättevita. Alltså, ni är inte jag vita. Nej, jag är ganska... Jag är fan vit, jag är halvchilenare också. Ja, nej, men då... Ja, men jag blandar lite färg, ja. Jag tänker... Så då brukar man stå i kalsonger bara. Ja. Ja. Han var redan att skulle stå naken. Så du får inte oroa dig där. Nej, men så då kan du bara ta det så länge, så ställer dig där inne. Mm. Så kommer jag med färgen alldeles strax. Mm. Här sitter jag, där är Rasmus. Här ska jag få min lapdance då, eller? Åh, fy fan, vad äcklig det! Jag luktar gammal gubbfrut. Schmack! Alltså, kan jag på med Filles kalsonger? Det är så här randig. Filles kalsonger? Vad hade jag när jag var 10? Så stor kalsonger. Har du dina snyggaste kalsonger på dig då? Stort hår mellan benen. Jag har inte... Fan! Är du nervös? Lite. Jag är fan nervös, det är därför du fick börja. Ja, jag tänkte det. Du började. Ja, men så är det jag som bjuder, då är det fan du som får börja. Ja, det är sant. Hur hårt sprutar den där då? Det är bara... Nej, inte så hårt. Det är som en högtryckstvätt. Det är såhär... Är det bara att ta av sig? Nej, det är bara att ta av sig. Och så kör vi på direkt. Ja, precis. Just. Alltså, det blir alltid lite mörkt innan man har duschat första gången. Ja. Så att ni behöver inte bli rädda då. Nej. Sen ska ni duscha om typ 8 timmar. Och då kommer det försvinna väldigt mycket färg. Okej. Okay. Ska du bara gå in eller? Nej, bara att ta av sig. Då kör vi då, Rasmus. Står du i tältet? Det är spännande faktiskt. Ja. Jävlar vad fläckar du. Det känns jättekonstigt. A few minutes later. Andra sidan. Så där framifrån. Jävlar, det kommer bli brun. What the fuck? Nej, färgen tog slut. Va? Färgen tog slut. Jag måste väl hämta en kille och köra mig igen. Få ännu mer. Du måste jämna ut lite bara. Ja. Nu får du tolka lite här. Ja. Du kan bara ställa dig utanför. Nu ska jag fixa lite färg här. Nu kan du byta då. Ja, ja, ja. Kör du. Fy fan vad bra. Jag var så brun.
Vad hade hänt? Nej, ingen fiffel på gång nu. Nej. Kristoffer, säg att det är någonting som du har planerat. Du sa här att vi skulle pranka oss. Vad är det för dig? Det är inte så roligt. Dra ner kalsongerna lite, kolla. Han har förstått. Din jävla smil. Ja, du har varit brun. Jävla brun du har varit. Nu då? Nu är det min tur. Men jag ska ha riktig färg. Jag sa ju att det bjuder. Alltså fan, varför fattar jag inte för? Du sa häromdagen. Vänta lite, ni jävlar, jag ska pranka. Jag bara, vänta, du ska inte säga så, vad händer då? Nu är det min tur. Så det är någonting, kära vänner. Jag då körde vanlig brun här, som ni kan se. Hur ser det ut på dig? Så jävla lyckat prank. Och du sa till oss för några dagar sedan att du skulle pranka oss. Jag sa, du ska inte säga så, vad är det som händer då? Ja, då blir man prankad själv. Det här pranket förtjänar en fet jävla tummen upp. Så gå ner och smasha tummen upp-knappen. Och när ni ändå här, gå in och kolla på konstiga bloggens kanal. Alltså det är lite synd om honom, fast det vart ju ändå väldigt kul. Jag kan erkänna att det var ett jävligt bra prank. Du har aning. Varför fattar jag inte något för? Aldrig lita på rättsvist. Jag sa det. Ja, vi ska vlogga idag. Jag bjuder på så här spray tan på han bara, åh, fan. Här står vi nu en timme sen. Brunaste killen i Linköping. Åh, fan, det är så jävla brun vart alltså. Det ser ut som en sån här bodybuildare typ. Så det är typ så mörkt här. Jag vet inte om det riktigt syns i kameran, men alltså det ser för jävligt ut. Fan, Christian. Gör så här, kära vänner. Gå in på konstiga bloggens kanal. Tryck på prenumerera-knappen hos honom. Och det här pranket var så jävla kul att utföra, så intressant. Men precis som vanligt, tryck på prenumerera-knappen, gilla och dela. Det var för oss den här gången. Fuck off!